14 68 eller 62 28. Skriv utan prefix. Så har vi A. Har vi 8 centimeter. Centi betyder hundradel. Så har vi 8 multiplicerar med en hundradel. Så har vi meter. Eller man kan skriva så här. 8 multiplicerar 10 upphöjt till negativ 2. Det kan man göra. Och sen kommer man tillbaka där. Så har vi 8. Ska vi flytta 2 gånger. Då har vi 0,08 meter. B. Har vi 5 centiliter. Det är också det. 8 multiplicerar med 10 upphöjt till negativ 2. Centiliter betyder hundradel liter. Då har vi 8 multiplicerar med hundradel liter. Så har vi flytta kommatecken 2 gånger till vänster. Då har vi 0,08 liter. C. 6 milligram. Jag hoppas att ni ser skillnaden mellan milli och mega. Mega är stor bokstav, milli är liten bokstav. Här har vi 6 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 3. Därför är det tusendel gram. Här har vi 6 multiplicerat med 1 dividerat med 1000. Det tusendel betyder den här. Så 6 ska vi flytta 3 gånger. 1, 2, 3. Så har vi 0,006 gram. D. 2 milliliter. Milliliter är samma sak där. Inte 6, det är 2. 2. Det blir samma 10 upp till negativ 3. Så flyttar vi kommatecken 3 gånger till vänster. Så har vi 0,002 liter eller milliliter. Nu ser jag att jag har gjort fel här, som ni ser. Den ska vara inte 8, den ska vara inte 8, den ska vara inte 8, den ska vara inte 8. Så den ska vara 5 där, och 5 där. Sen flyttar vi 5, 1, 2, 2 bara. Så har vi 0,05 liter.